Okej, vi är inne på BlendSpace igen och den här videon så ska vi kolla på hur man skapar och hanterar klasser för att det är en ganska bra grej att ha när man har många elever och vill hålla ordning på dem sådär. Och det är inte så svårt det heller. BlendSpace är ju faktiskt rätt smidigt. Man går till sin landningssida, klickar på BlendSpace här uppe. Så kommer man dit. Och då finns det ett classes här till vänster. Här har jag lagt till en testklass och vill jag kan gå in och redigera och byta namn på den, det vore kul. Jag kan lägga till fler klasser och då säger man vilken ålder det är på dem typ. Och gymnasiet ligger här nere någonstans. Och så sätter man namn på det. Sen är man nästan klar. Man får också en länk eller en kod som man ska ge till sina elever. Några bokstäver som de använder för att anmäla sig eller lägga till sig i klassen. Det är eleverna som måste göra det och det är lite knöligt men... Det är så det funkar och jag kan förstå varför. Så är det. När eleverna har gjort det, eller när elever gör det så ser det ut så här. Och det är värt att veta för du ska testa det här också. När de har loggat in på BlendSpace så ser det ut ungefär så här. När de skapar ett konto får de chans att lägga till den här koden. Och det kommer du se i en video framöver. Men om de inte gör det så kan de gå till sin landningssida. Klick. Gå till Join Class upp där och fylla i den här koden. Ta er use code. Så hamnar de i din klass. Och svårare än så är det inte. Men det kan vara lite knepigt för elever ibland. Du kan som lärare gå med i klasser också. Och det är inte så dumt. För det ska du också testa nu under när vi tränar på det här. För att göra det till lite knepigare så går du till ditt konto och account här. Och sen ner under classes. Här står det under klassen. För man kan gå med i klasser även som lärare. Det är lite knepigare för elever är lätt. Man klickar du här och sen lägger du till en klasskod. Det var det. En sak till förresten. När du har gjort lektioner som du vill dela med en klass. Det här är kind of viktigt. Så gör du så här. Går till BlendSpace. Hittar, bara har vi min demo. Söka demo. Där, min demo genomgång. Öppna den så att vi kan redigera. Och sen den här knappen Share, inte alls dum. Här kan du få länkar och grejer att dela ut på nätet, men också här Test Class. Klick. Nu är den här tillagd för den klassen så det kommer dyka upp i deras listor över genomgången. Vi kan ju faktiskt se hur det ser ut. Om jag tar min andra browser här nu, laddar om den här sidan så kommer det stå Test Class. Jaha okej, okay. Jag har lagt till de här sedan innan. Det är säkert bra. Okej. Det var det. Vi ses i en annan video. Hej då!